Mitt namn är Anna Johansson. Jag jobbar som sjukgymnast-ergonom. Det är mina patienter på min mottagning som ger mig drivkraften att komma ut på arbetsplatser för att jobba med deras ergonomi och arbetsmiljö. Jag har jobbat i snart 20 år och jag jobbar via Teamhälsan i Halmstad. Till vardags jobbar jag dels med patientmottagning som vanlig sjukgymnast, men jag är ute mycket på arbetsplatser och tittar på ergonomi och arbetsmiljö. Min specialitet inom sjukgymnastiken är ju det här med belastningar. Så att jag kan ju se lite ute på arbetsplatsen hur arbetsuppgift och arbetsorganisation påverkar belastningar för kroppen. Kroppen är ju byggd för att röra på sig och att belasta sig. Det mår den allra bästa av. Men när det blir väldigt statiskt eller repetitivt, då överbelastar vi snabbt oss. Så ett tips är att planera arbetsuppgifterna så att jag når variation i min arbetsdag. Att lyfta rätt vet vi alla nu, att vi ska lyfta nära kroppen, vi ska lyfta med benen där vi är starka. Att lyfta framåtböjd och att samtidigt vrida oss belastar anatomiskt våra diskar och leder ganska hårt. Så att när vi behöver lyfta och vrida runt, så tänk på att lyfta och sträcka upp dig och att trampa runt istället. Så det är de vanliga lyftråden. Så ska vi tänka på att om vi lyfter långt nerifrån, alltså från golvnivå, så belastar vi oss mer än om vi kan lyfta saker som är ovanför knät. Så gärna något arbetshjälpmedel där vi har eller hanterar våra produkter och gods över knänivå så att vi inte har dem för mycket nere på golv. När vi lyfter tungt så belastar vi framförallt vår nacke och rygg, men även axlar, knän, handleder. Så att egentligen är hela kroppen påverkad om vi lyfter tungt eller fel. Ett arbetshjälpmedel ska vara såklart anpassat för arbetsuppgiften, men se också till att arbetshjälpmedlet fungerar i den miljön som det ska vara i och att individen eller arbetstagaren också klarar av att hantera arbetshjälpmedlet. Får du allt det på plats så har du investerat i en hållbar ergonomi på din arbetsplats. Exempel, får jag in en kartong med något tungt så kanske den som levererar kan få ställa den på en vagn innanför dörren så att jag själv kan ta den därifrån vidare in till min arbetsplats istället för att den hanteras från golvnivå, både av leverantör och sen av mina anställda. Första tidiga tecken på överbelastning är till exempel när vi vaknar på morgonen här med den lilla stelheten i ryggen som snabbt går över. Och den lilla stelheten kan ibland kombineras med en liten smärta. Men det är så pass sällan i vardagen att vi glömmer bort lite. När stelhet och smärta kommer lite oftare och stannar kvar lite längre, det är då vi börjar få de första tydliga tecknen på att nu håller vi på att överbelastas. Att skapa en god ergonomi, då behöver vi titta på vilken arbetsuppgift ska vi göra, vilken arbetsmiljö ska den göras i och vem ska göra det. Så att en god ergonomi handlar om att få alla de tre att funka tillsammans. Så gör det smart och må bra.